Sen massinvandringen från Mellanöstern och Nordafrika blev ett stående inslag i Sverige har vi fått bekanta oss med begreppet hederskultur. Hederskulturen är starkt kopplad till klankulturen som är ett system präglat av våld och kontroll inom släkten där heder och anseende spelar en viktig roll. Den här typen av medeltidstänk fanns inte på svensk mark innan vi tog emot en massa människor som har det här tänket som en naturlig del av sina liv. Och jag tror faktiskt inte att någon vill ha det här i Sverige. Ja, utom de som utövar det själva förstås. Vilket är varför det diskuteras ganska intensivt i debatten. Men nu ska vi tydligen inte få använda begreppet hederskultur längre. För någon invandrare kan ju bli ledsen eller känna sig utanför. Ja, jag har läst en debattartikel i Expressen av Zenobia Ritzvi som är verksamhetschef för en stödpool som är till för specifikt kvinnor med utländsk bakgrund som drabbats av hedersförtryck och eller är utsatta för våld i nära relation. Och Runa Bajanstovu som är forskare i socialt arbete vid Örebro universitet. Och sammanfattningsvis skriver de att själva begreppet hederskultur är problematiskt för att det skapar ett vi och dem och att det är ett komplext problem som inte kan begränsas till en kultur eller en religion. Eller? Det finns faktiskt ett vi och dem här. Jag tror att det är farligt att låtsas som att alla har en och samma kultur i Sverige. Och som att alla kulturer är precis lika bra. För så är ju uppenbarligen inte fallet. För om alla invandrare ska räknas till det svenska viet, bara för att de har tagit klivet över den svenska landsgränsen, så har ju vi mer eller mindre accepterat dessa inslag som fullständigt normala och helt självklara. Lika självklara som de svenska. Och har vi då verkligen rätten att försöka bekämpa de inslagen? Om de nu ska räknas som lika självklart svenska som de riktiga svenska kulturella inslagen. Hederskultur och dess våld och förtryck har ju kommit hit med den utomeuropeiska invandringen. Det är ju fakta. Men nej, enligt dessa snillen väcker ordet hederskultur frågan, vilken kultur är hederskulturen? Och det är ju hemskt. Ja, hörni, vilken kultur är hederskulturen? Svår fråga. För min del hade det varit jätteskönt om vi slapp diskutera eller överhuvudtaget nämna termen hederskultur i Sverige. Och tänka sig, det var faktiskt så före massinvandringen. Då behövde vi inte diskutera hederskultur. Vi slapp det, för den fanns helt enkelt inte här. Men nu när den faktiskt finns här så kan vi ju inte blunda för den. Och vi kan ju absolut inte falla för uppmaningar till Newspeak. Det är klart att vi ska få kalla hederskultur för hederskultur. Hederskultur är inte svensk. Jag tror jag talar för de flesta av oss när jag säger att det känns extremt obehagligt att veta att bakom stängda dörrar, i hem belägna i Sverige, så frodas våld och förtryck som är relaterat till arabvärldens hederskultur. Både män och kvinnor, framförallt kvinnor, drabbas på olika sätt av det här och både män och kvinnor är förövare. Tänk om vi istället för att diskutera den här typen av importerade problem och huruvida vi faktiskt får kalla dem vad de är, kunde fokusera på helt andra saker, till exempel hur vi gör det här landet bättre och hur vi tar oss framåt. Tänk var Sverige hade kunnat vara idag om vi slapp diskutera alla problem som beror på att vi har tagit emot så himla mycket utomeuropeisk invandring. Ja, vi kan ju egentligen ignorera att hederskulturen finns här i Sverige. Men om vi gör det så kommer den ju bara kunna växa sig ännu starkare och det kommer ta ännu längre tid för svensken att förstå vad vi måste göra för att få bukt med det här. Socialdemokraterna med Lawen Redar i spetsen är ju ute nu och härjar en massa om att partiet minsann har en ny integrationspolitik och att man tar ansvar för sånt här. Vilket ungefär innebär att de vill tvångsintegrera fungerande svenskar med problematiska invandrare. Men när de tuffare frågorna ställs av journalisterna, då är det att likställa med en liten vindpust. Korthuset faller. När Aftonbladets journalist frågar Lawen Redar om hon har uppfattningen att alla människor kan integreras, svarar hon ja, och att hon inte ger upp om människor. Jag ogillar vanligtvis korta svar på komplicerade frågor, men det här svaret är extra illa. Alla människor vill inte integreras, uppenbarligen. Och vill man inte integreras så kan man inte heller integreras.
Dessutom kan man inte bortse från humankapital och hur det påverkar förmågan att kunna integreras i ett helt nytt och annorlunda samhälle. Men det kanske värsta av allt är ju att ordet integration har blivit det mest eftersträvansvärda i den svenska debatten. Integration betyder ungefär att invandrare ska lära sig prata svenska, få ett jobb, gå i skolan och ha vänner här, ett socialt kontaktnät. Men är det någon som på riktigt tror att det räcker? Tror någon att för att man har ett jobb eller för att man lär sig svenska, att man automatiskt då överger de medeltidsvärderingar man har tagit med sig till vår sida av landsgränsen? För att istället anamma de svenska sederna och vårt sätt att se på livet som har vuxit fram organiskt under massor av år här. Hederskultur på svenska är liksom inte bättre än hederskultur på arabiska. Barn och unga brukar tro att de vuxna, de har koll. Och de vuxna som styr landet har ännu bättre koll. Men sen blir man själv vuxen och inser att det är inkompetenta dårar som inte klarar av att räkna ut 1 + 1 som har tillåtit springa omkring och fatta beslut om landets öde. Vill vi bli av med sån här skit så börjar det med att vi kallar spadar för spadar och med naitisk hederskultur för just hederskultur.